Ja, då ska du vara välkommen till lektion 10. Och idag ska jag lära dig en mazurka. Och det är en dans som går i tre takt. Precis som första låten i lektion 5 var väl det, polska. Det är lite lika. Så säkerhetsstämman är lång, lång, kort, kort, lång, lång. Nästa åker. Lång, lång, kort, kort, lång, lång. Och med tonerna D och E. Alltså mörka D och E. Pekfingret trycker ner mitt på tejpen. D och E. D, inga fingrar trycker ner. E, pekfingret trycker ner. På samma sträng. Och lång, lång, kort, kort, lång, lång. Då blir det så här. Lång, lång. Och öva på det, så kan du säkerhetsstämman, tredje stämman, som jag också kallar säkerhetsstämman. Och nu ska vi ge oss på melodin. Och då ska vänsterhanden jobba så här. D, fis, D, fis, D, G, G. Jag tar det igen. D, fis, D, fis, D, G, G. Det blir alltså att man tar två toner och stråken går åt samma håll. Titta noga. D, lång, och så lång igen, men du trycker ner fis och släpper upp så att det blir D. Och så kort, kort. Fis, D och så G, G. Så det är alltså långfingret, tonerna fis och D, som ska hoppa upp och ner ganska snabbt. D, fis, D, fis, D, D, G. En gång till. D, fis, D, fis, D, G. Och stråken gör ner, upp, ner, upp, ner, upp, ner, upp, ner, ner. Och här är det viktigt att de där korta verkligen blir korta, annars blir det svårt. Sen kommer samma sak på A-strängen. Alltså A, sis, A, sis, A, D, D. A, sis, A, sis, A, D, D.
Så om jag tar det från början nu, så är det alltså på, först på D-strängen. Och så på A-strängen. Och så på D-strängen. Och på A-strängen. Det är halva låten. Så nu spelar jag halva låten. I ganska sakta. Den ska gå fort när det blir färdigt. Men ganska sakta nu. En, två, tre. Delen av låten, den börjar på ett fis på E-strängen. Och det är första fingret på E-strängen. Där har vi ljusa fis. Och där börjar andra delen av låten. Och då klättrar det i skalan. Fis, fis, E, D, sis, B, G. Och sen kommer E. Startar det på E. Alltså E, E, D, sis, B, A, fis. Och sen kommer första grejen tillbaks. Fis. Fis, E, D, sis, B, G. Och sen kommer en avslutande grej som är A, B, A, sis, A, D, D. Avslutningen är alltså A, B, A, sis, A, D, D. Andra reprisen, andra delen av låten börjar på fis på E-strängen, första fingret, pekfingret alltså, mitt på tejpen, och fis, fis, E, lös E-sträng, D, sis, B, G, E, E, D, sis, B, A, ljusa fis, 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 E, D, sis, B, G. Och så A, B, A, sis, A, D, D. Nu spelar jag hela låten och säger tonnamn. Och vi har alltså de nya tonerna är fis på E-strängen och lös E-sträng. Men från början är det alltså då börjar på lös D-sträng. En, två, tre. D, fis, D, fis, D, E, B. A, sis, A, sis, A, D, D. Och så igen. D, fis, D, fis, D, D. Ljusa fis på E-strängen, första fingret, pekfingret. Fis, fis, E, D, sis, B, G. Och så lös E-sträng. E, E, D, sis, B, A, fis. Fis, fis, E, D, sis, B, G. Och så A, B, sis, A, D, D. Och så går det en gång till.
Fis, fis, e, d, cis, b, d. E, d, cis, b, a, fis. Fis, fis, e, d, cis, b, g. A, b, a, cis, a, d. Istället för lös E-sträng så kan man ta lillfingret på A-strängen. För det är samma ton. Lös E-sträng och lillfingret på A-strängen är samma ton. Och det brukar jag göra ibland när jag tycker att det är bra. Och ibland tar jag lös E-sträng. Så det kan man faktiskt välja. Men nu spelar jag låten lite halvsakta första varvet och så spelar jag den lite, ja, så fort som jag tycker att den ska gå. Andra varvet. Ses på nästa lektion.